Vi säger välkomna upp på scen alldeles strax, när ni är redo, när han har swishat där. Kinky Lade Koffman! Henrik, vad heter du nu då? Fagelberg heter du, absolut. Tommy Slick! Nej, det är fel. Nej, skit. Du har tagit fel. Skit i det. Då säger vi KLK bara kort och gott. Applåder, kom igen! Yay. Och de har också sagt så här att om man lägger 200 kronor extra så gör de någonting, och lägger man 500 kronor extra så gör de någonting. De ska bara komma på vad det var först. Men det kan vi ha en liten utmaning under gigget här. Kom på vad ni gör för 500 spänn, ja, så tar vi in den 500 på slutet. Är ni redo? Ja, då kör vi. Thank you.
Mr. Mr. Fantasy. Come along, baby. Come along now.
True cop, what happened? Girl ran away. She left her own family with nowhere to stay. Met people who told her that they let her inside. But all of them were liars. Now she left on the run. She never made it to them. The one that soon she did. Now they changed her mind. Thank you.
Thank you.